Jag vill uppmärksamma bostadssituationen här i Gränby i samband med renoveringen som nu har. Och vi har dansat i en termin i temat Våra hem helt enkelt. Jag vill uppmärksamma situationen runt våra hem här i Gränby och vad som händer just nu. Vi använder dans som uttrycksmedel helt enkelt, där vi uttrycker våra känslor kring just då temat våra hem. Ibland så kan ord inte vara tillräckliga och här har jag hittat ett uttrycksform genom dansen med barnen och det funkar utmärkt. Det är ju ett sätt att vi vill ge en röst ifrån Gränbybyarna från barnas perspektiv och låta dem få känna att de är delaktiga i sin framtid, vad som händer här i Gränby. Och det är därför vi gör det här projektet också, för att kunna uttrycka och känna att vi har en röst och att vi har något att säga. Jag känner att det kan påverka är att det får människor också att kunna känna att de har en frihet att säga vad de tycker. För bara för att det finns vissa regler och lagar betyder inte att det är rätt. Och att det finns då ett värde, en röst utåt som faktiskt att vi vågar säga vad vi känner helt enkelt, vad som händer. Jag tycker det är kriminell handling, helt enkelt. Att tvinga familjer att flytta ifrån sina hem när det finns andra tillvägagångssätt, när det finns andra möjligheter att renovera på. För mig, det är inte rätt.